Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. Här har vi dagens projekt. Och det som är speciellt med dagens projekt är att vi har virkat den här, men det ser ut som att den är stickad. Så om ni gillar stickad effekt men inte gillar att sticka eller ni föredrar att virka, så är det här videon för er. Och det är av modellen tubhalsduk här, men den är ganska lång, men den funkar både som en envarvs eller en typ tvåvarvs tubhalsduk. Då ska vi se, här har vi garnet och det är ett sånt här one ball one scarf som det kallas för. Alltså ett nystan som ska räcka till ett ganska stort projekt, till exempel en större halsduk. Ferris Wheel heter det. Och ja, det är ett jättenystan. Det går att tvätta i maskin, det är jättebra. Här ser ni att det räcker till en halsduk. Det är 100% akryl och virknål 4,5 mm är det som rekommenderas. Här har vi färgkoden, om det kan vara intressant. Och som ni ser så är det mest lila nyanser som övergår i lite blått och så är det lite mörkare, typ brun färg också. Så det passar ju väldigt bra till höst och vinter. Okej, vi ska sätta igång och vi fortsätter ju såklart med en jättelänga bara av luftmaskor. Och vi kommer virka den här på längden. Och som sagt, det kommer bli en tub. Så jag kommer inte räkna antalet maskor, utan jag ska bara mäta med måttband. Och vi vill komma upp i cirka 70-80 cm. Och när vi har gjort det så kommer vi fästa ändarna. Och sen kommer vi liksom virka runt så att säga. I en spiral. Nu har jag kommit en bit här och det känns som att det borde vara någon i närheten av önskad längd. Så vi ska kolla det här. Okej, 78-79, ja, men det blir jättebra. Okej, vi ska som sagt fästa då. Med en smygmaska, men väldigt noga innan vi gör det att vi verkligen kollar här att den liksom inte har tvinnat sig. För det vill vi inte, så nu måste vi liksom gå igenom hela den här längan här och se till att den liksom ligger rakt innan vi fäster ändarna. Och jag måste säga att den känns lite så här oregelbunden, det känns som att virknålen typ var lite för stor, men jag hoppas att det ändrar på sig. Och att det känns mer harmoniskt sen när vi fortsätter, kommer in i arbetet. All right. Jag känner mig säker på att det inte är några, att det inte har tvinnat sig. Så vi fäster nu första och sista maskan med en smygmaska. Och sen ska vi ha två luftmaskor för höjden. Och sen kommer vi att göra stolpar hela första raden, kan jag avslöja redan nu. Okej, två luftmaskor här. Och sen sätter vi igång med våra stolpar. Så inga konstigheter här första raden, utan det är bara en efter den andra så att säga. Inga mellanrum eller något sånt.
det kommer ju ta ett tag här innan vi kommer runt. Men. Å andra sidan så behöver vi inte göra så många rader. Så där. Nu har jag äntligen kommit runt första varvet här. Och i vanliga fall så brukar vi ju liksom göra en smygmaska. Och sen så liksom gör vi två nya luftmaskor. Men det ska vi inte göra den här gången. Utan vi ska bara fortsätta utan vidare. Så vi gör liksom en stolpe här istället för en smygmaska. Och nu ska vi fortsätta med stolpar, men vi ska göra dem framför varje existerande stolpe. Så som ni ser här så går jag liksom bara in med virknålen mellan två stolpar bakom och sen framför. Och sen gör jag en stolpe där. Och det här är det som, nu syns det inte så tydligt för vi har bara gjort ett par stolpar, men det som händer är liksom att de här två öglorna där vi brukar, som är uppe på så att säga, där vi brukar gå ner när vi virkar liksom en rad ovanpå, de knuffas nu liksom fram. Och båda tillsammans ser liksom ut som en fläta. Och sen kommer vi fortsätta på det här viset, rad efter rad. Så de kommer ju alltid, de kommer fortsätta att hamna framåt så att säga. Och då ser det ut som att det är stickat. Och det här är inte helt uppenbart just nu. Det syns inte så tydligt, men när vi har kommit en bit. Och speciellt när vi har kommit några rader, då kommer det här att synas tydligt. Nu har jag kommit runt här. Och vi fortsätter ju bara. Nu är det ju som en spiral, så även om vi kommer till början så fortsätter vi liksom bara som vanligt. Och det här passar ju bra till just det här mönstret så att säga. För det ser liksom bättre ut om det bara fortlöper. Än att vi skulle liksom göra smygmaska och typ börja på en ny rad. Då skulle det bli lite av en kant där. Och det vill vi inte ha. Nu har vi börjat se lite olika färger här också. Så det började med någon typ gråblå. Ganska mörk färg. Sen fick vi någon murrig mörkbrun färg. Och nu har vi kommit till någon ljusare typ gammaldags rosa färg. All right, nu har vi kommit en bit här. Och det har rullat ihop sig lite här. Men om jag liksom rätar ut det så ser ni nu tydligt den här stickade effekten. Det ser faktiskt exakt ut som stickat, måste jag säga. Och vi fortsätter tills vi är klara med det här jättenystanet. Okej, nu är jag klar. Så det blev faktiskt en bra storlek här. Eller en bra bredd i relation till liksom längden. Och som ni ser här, ser exakt ut som en stickad halsduk. Och jag är också väldigt nöjd med fördelningen på liksom färgerna här. För det blir nästan så här en rad per färg, om ni ser vad jag menar. Så varje ny rad har liksom en ny färg. Och sen så upprepar sig dessutom färgskiftningen här. Så jag är ju jättenöjd med det faktiskt. Som ni ser här så är det en typ mörk blå färg och sen är det en typ mörk brons. Och sen är det lite ljus gammaldagsrosa och en typ klar violett färg. All right, det var allting för dagens video. Jag blev jättenöjd med det här projektet. Så skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni tyckte om detta och hur det gick ifall ni försökte er på det.